Äntligen har jag fått dra på mig min härligt ingodda praktikantväst igen. Jag har begett mig lite västerut till självaste Västerås. För här ska jag få mecka med en räsebil. Och han som äger den rackaren, det är dagens mentor och min gode, gode vän Samuel. Och han ska finnas här inne. Vi går in och kollar om han har ljugit eller inte, den jäken. Samuel! Tjena Samuel! Tjena Erik! Hallå! Är det bra? Ja, det är bra. Roligt att se dig. Är det här din verkstad? Jajamän! Helsike vad det ser ut. Ja. Fint. Vilken jävla räsebil du har ställt in här då. Det här är ju helt sjukt. Det är en Peugeot 206 GTI. Murcielagon. GTI. Och vad GTI betyder alltså Gran Turismo någonting. Internationale. Det är italienarna, de är tokiga. Ah. Men det här är franskt. Just det. Men chassit är ju Ferrari FF. Det här är häftigt. Alltså från utsidan, den kan se liten och liksom blygsam ut. Men jag ser med mina tränade ögon att det här är ett monster. Vår lilla racebil, ja. Den har varit med en långlopp, 24 timmar. Ja. Vad går det ut på? Komma längst på 24 timmar eller? Köra flest varv på 24 timmar. Ja, det är väl ungefär samma sak, visst tycker jag. Ja, antagligen. Om man inte kör korta varv. Äntligen något som liksom är gjort för att köra fort. Att det inte bara ska vara så här, men tänk på bensinekonomi och tänk på säkerhet och barnen där bak. Och nu ska det gå fort. Men sitter du själv och kör i 24 timmar? Vi är fyra förare var vi när vi körde. Trångt i bilen. Inte i bilen samtidigt. Nej, okej. Okay. Nej, du har ingen baksäte. Så det är inte så här dubbelkommando som på körskolbil att det är fyra rattar, fyra kopplingar? Nej. En. Och det enda stoppen man gör det är när man byter förare. Mm-hmm. Så ni byter förare ibland? Ja. Okej. Okay. Tankar? Ja, smart. Och byter däck. Okej. Okay. Men alltså, vad, det ser inte ut att vara något fel på den. Det ser ut att vara sprillans. Den är hur fin som helst. Ja, den är jättefin, men den behöver lite små grejer för att fixa ordning där inför nästa lopp. Just det. Och sen kanske ett tränat öra som kan höra om det är något som är på väg att gå sönder. Ja, det du ska få med och hjälpa till här. Jaså? Och fixa ordning den. Det är perfekt ju. Jajamän. Och få den i tävlingsskick. Mucho god. Och när du har fixat klart den, ja, så ska du få göra en grej. Vänta, vad händer nu? Ja, ska vi se här. Nej. Ja. Är du seriös? Japp. Team. Är det teamet? Teamet. Är det team racing teamet? Jajamän. Ja, och jag visst, jag är andra förare nu. Det accepterar jag. Det är okej. Okay. Det accepterar jag. Det är okej. Okay. Men det här, jag menar, det här är ju klistermärken. De kan ju flytta sig under säsongen. Ja, ja, ja. Ja, är det på hur fort det går? Ja. Om vi blir klara med bilen i tid. Mm. Om vi blir klara i tid. Då ska du ta ut henne på banan, så ska du få känna på henne på en riktig bana. Är det sant? Jajamän. Okej, varför står vi här och pratar då? Ja. Sätter vi igång! Nu sätter vi igång nu. Fram med power toolsen! Yes! Grejen är med racerbilar som den här va, då kan man inte förvänta sig att det ska se ut som överallt annat. Jag får provköra och så får jag ge domen sen. Yes. Här måste man vara försiktig, men samtidigt vara beredd att ta i. Får jag provköra utomhus? Ja. Yes. Här inne blir det väldigt kort. Jo, men ändå, det finns ju några meter att spela på. Ja. Allting som jag har lärt mig under alla år, framförallt under min praktik hos autoexperten, ska nu komma på prov här. Lukta, lyssna, känna. Vad finns det för potentiella problem med den här bilen som inte får väckas till liv mitt under race day? Nu är det mitt jobb att hitta de där fallgroparna. Är det 110 här utanför eller vad är det för hastighet? 110, det brukar stå på varsin sida, så 110 plus 110 brukar det vara. Ja, ja, ja! Så det är 220. Perfekt! Ja! Wow! Släpp ut den där! Oh, det är som en... Rida på en tjurkänsla. Jag ser fan ingenting. Perfekt. Man ska inte se bakåt i en racerbil. Det är framåt vi ska! Det låter väldigt mycket. Det sprutar grus. Man har ju tagit bort alla innerskärmar och sånt där. Så man hör ju ganska... Motorn känns sjukt bra. Men jag tycker bromsarna är ett större problem. Om jag ska vara helt ärlig. Att sätta sig bakom ratten på en sån här monster, det är lite som att liksom sadla upp på en sabeltandad jordekorre, om du förstår vad jag menar. Alltså att den är liten och potentiellt sett kan det göra väldigt ont. Och låter ju så in helsike mycket. Bilar, när man tar ur all så här inredning så här för att racea med dem, de blir ju roligare direkt bara man hör alla jäkla ljud. Det känns liksom som att man är redo för strid när man hoppar in i en sån här bil. Det är sjukt. Utifrån ser den ut som en liten småbil som man har satt klistermärken på. Men inne i den känns det som att man är inne i en Lamborghini typ. Det är så jävla roligt. Man blir glad direkt bara för att... Oh, förutom av de här bromsarna. För de blir man inte glad av, det kan jag säga.
Har vi vindrutetorkare? Jo, vi har vindrutetorkare! Yes! De var sega som fasen. De kan bli ett problem om det blir 24 timmars. Nej, nu vet jag exakt vad jag ska ställa för diagnos. Hur kändes det? Alltså, vilken... Vad är domen? Det du har här. Ja. Det här är en pärla. Det här är en pärla. Ja. Som behöver lite kärlek ändå. Behöver lite kärlek ändå. Största problemet. Ja. Som jag kan se, det är ju bromsarna. Ja. Ibland tar de svinbra. Ja. Ibland tar de nästan inte alls. Nej. Och det är ju ett problem när man ska köra racing. A på. Ja, A på. Exakt. Det, exakt. Det kommer inte funka på banan. Det är som någon sorts mekanisk ABS som du har inbyggt ja, i det. Ja. Men vindrutetorkarna, det är ju sån grej man måste tänka på när det är 24 timmar. Ja, och de funkar. De funkar, men jävlar vad seg han var. Han var det? Ja. Men, okay. Opigg är ordet jag skulle använda. Du får trimma på dem. Trimma dem och fixa bromsarna. Men jag tänkte att du ska få göra fixa ordning bromsarna. Okej. Okay. Upp. Upp. Högt för van. Arbetshöjt. Är det bra arbetshöjt för mig? Ja. Det är så. Där. Ja, ja, jo, jo. Här har vi satt fast ett litet extra säkerhetsbälte. För småvilt. Kan man hänga en liten ekorre eller något som fladdrar. Lite så turgrej. Det är mycket skrock och sånt i racingvärlden. Man hänga mårdhund. Är det sån här däck ni kör med på tävlingarna? Jajamän, vi måste ha köra med gatlagliga däck. Okej. Så inga slicks? Inga slicks. Nej. Byter ni däck under racers gång? Ja, jag gjorde med fyra uppsättningar. På riktigt? Ja. Vem käkar mest däck då av förarna de fyra? Var det du? Ja, jag vet inte. Du vet, en riktigt bra racingförare märks inte på däcken att han har kört. Märks inte. Dansa fram på banan. Så jag tänkte, den skulle du ha? Ja. De kärvar lite bultarna. Fick ju med två bultar här också. Åh, jävla varm skivan var redan. Det var någon som var ute och kört med bilen. Vad fan, den är så kört som en dåre. Den har massa spår i skivan, ska det vara det? Så den är lite spårig. Den har blivit som för många hårda bromsningar och då har den gått varm. Ja. Och när den gått riktigt varm skivan, om du inte får tillräckligt med kylning, så slår den sig. Det är det som gör att du känner av vibrationen i rätt. Exakt. Mm. Så bara lyfta bromsåket upp. Där, ja. Där lossnar den. Där har vi den. Och sen då? Då tar vi bort bromsbeläggen. De var inte heller iskalla. Nej. Jag och Samuel, alltså att jobba ihop med Samuel, det är fantastiskt. Vi är som två enäggstvillingar, brukar jag säga. Den ena, gör jag illa mig, då skriker han till. Nästintill så funkar det. Vi är hela tiden telepatiskt, det är som en dans. Det är härligt, jag känner hans kraftfält runt mig liksom hela tiden. Det är fantastiskt härligt faktiskt på det sättet. Förutom när han blir väldigt kissnödig. Då är det inte kul för mig heller. Men än så länge är det här saker man kan göra själv. Ja. Om man är hyfsat nykter. Så. Då bort den. Så. Och nu ska man lägga den på något smart ställe. Man lägger ner den på sidan. Och då kan den hänga i bromsvangen? Ja, lite grann. Och lite försiktigt. Så. Kolla, här är ABS-givaren. Det är den här kuggkransen här, eller hur? Helt ABS. Rätt. Det blir... Och så behöver vi inte på den här bilden om vi kör med de här bromsskivorna. För den liksom har egen ABS. Det bara... Den där gick snabbt. Den tar du hand om. Vad korta de var, de här skruvarna. Ja. Hoppa! Jabla! Tvärslut! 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 Och den här tänker många sådär, den kan jag skicka till metallåtervinningen eller sådär. Det är dumt. Spar den här. Så letar du rätt på någon sån här klurig gubbe i byn där du bor. Så kan han svetsa snygga trädgårdsdekorationer av sådär palmer och räcken ut mot vägen och sånt där, eller hur? Jag älskar dem sådär, tokiga gubbar. Kan jag lägga den där så länge? Jag lägger den här till tokiga gubbe högen. Äntligen är det dags att komma ifatt med korrespondensen. Vi vill börja med att tacka så mycket för att ni skickar in så mycket fina brev, eller hur? Tack så mycket. Bra. Fint att du tar kontakt på det sättet med tittaren. Det har du mycket att vinna på. Då har jag hittat den här med en liten fotboll på. Den är väldigt fin. Står det så här. Hej, längre lever din bil. Jag heter Elin och bor utanför Kiruna. Utanför. Då är ändå Kiruna en av världens största städer till ytan. Ja, och kallas det. Ja. Nu är vintern här och jag tycker det är lite dåligt drag i värmen i bilen. Vad kan det vara för fel? Varma kramar. Elin. Ja, Elin, då är det några felsökningsschema som jag brukar följa. Fönstren. Är de stängda? Lite sådär samvetsfråga får man kolla, för de är ju genomskinliga så ibland märker man inte det. Bagagen. Bagagen är öppen. Stäng den i så fall. Och har du en cabriolet, då kan det ju vara bra att fälla upp det där taket som... Då blir lättare att bygga upp en värme där inne då. Mm.
Har du några andra tips vad det kan vara annars? Det kan ju vara något fel med värmesystemet i bilen. Just det. Hon kan komma in till en autoexperten verkstad, så tar vi en kik på det där. Just det. Du ska inte behöva frysa in i bilen. Nej, verkligen inte. Det är det sista du ska behöva göra, Elin. Där ska det vara svinvarmt och man ska sitta och så här, bli sömnig och så nicka till nästan. Så varmt ska det vara i en bil. Och då har jag en liten tittarfråga. Ni kan gärna kommentera och berätta för oss vad ni brukar vara ute på för kalla uppdrag med eran bil. Iskalla uppdrag, iskalla expeditioner. Och den som har bästa kommentaren eller någonting i den stilen, den kan vinna den här mössan och jackan som jag har på mig. Ja. Ja, så får vi se om vi slänger med något hemligt klädesplagg som du har på. In under så att säga. Nu när vi ska köra bana, ja, då ska vi ha performance grejer. Butiken har ju skakat fram några skivor från Brembo. Har du beställt de här på autoexperten? Åh, de är liksom luftade här. Ja, för bättre kylning så att inte skivan slår sig. Just det. Och sen så kan man använda den som sån här insektshotell på vintern också. Kanske. Mysigt. Men det här, den här kan man ha, även om man inte kör banracing kan man köra. Det kan man, man kan köra på gatan också. Om man vill ha bra bromseffekt. Ja. Okej, på med den. Okej. Det där var sjukt smidigt. Bromsskivan är bytt. Se vad duktig du har blivit. Det gick ju jättefort där. Ja, och vi har inte ens blivit ovänner än du och jag heller. Nej, inte än. Okej, på med oket igen. På med oket igen. Tar vi den. Ja. Ska jag rent den här först? Ja. Lättar vi. Men det där är ju svinviktigt. Om man inte smörjer, för när man trycker på bromspedalen trycks bromsen ihop. Så släpper man ju bara bromspedalen. Ja. Och då ska den ju automatiskt gå tillbaka. Gå tillbaka. Släppa. Ja. Annars ligger det emot hela tiden. Ja. Då går bilen tungt. Ja. Man förstör bromsarna. Och så blir det varmt. Ja. Det blir varmt. Och den käkar upp bromsar och lager, kan paja och allting. Ja, så det är därför vi måste smörja och kolla att allting glider på fint. Bra, bra. Kan man hålla den så här utan att bryta av handleden nu? Ja. Perfekt. Nöjd? Jag är nöjd. Nu sitter sadeln på plats. Ja. Nu ska vi dra tillbaka kolven på oket. Men därför eftersom, trycker på bromsen. Precis, eftersom gamla bromsarna och bromsbeläggaren har slitit ut lite. Han har gått ut lite. Ja. Ja då, nu vill han in. Nu vill han in i sitt lilla bo. Så. Perfekt. Så. Säger vi. Och så ska vi gå och titta på bromsbeläggen. Ja! EBC. EBC-bromsar. Och gula. Och gula är de. Förut hade vi blå. Ja. Voilà. Är klart? Nästan. Snyggt. På med hjulet! På med hjulet! Åh, tänk om vi slipper de där jädra vibrationerna nu. Hur många timmar kommer de här bromsbeläggen hålla nu? De har hållit 24 timmar. Kommer de, hoppas vi på att de håller 24 timmar nu? Det hoppas jag verkligen. Det är vår dröm. Jajamän. Och däcken samma sak då? Däcken börjar bilen glida för mycket. Ja. Så är man taskig då när man ska byta förare och det, nästa förare säger, hur känns den? Och man är så här, känns toppen, kör! Då är det liksom ett ansvar att göra en överlämning där då. Ja. Och berätta att bromsarna är fan helt slut, däcken är helt slut och jag har varit dålig i magen sista halvtimmen. Ja, nu är det andra sidan som ska fixas och då kan man tänka, ja det här har vi gjort förut, det är enkelt, men det är precis tvärtom. Allt är precis tvärtom. En helt ny värld. En sida kvar. Jajamän. Nu kör vi. Rally. Oh, vad är det här? Superbäst nu. Jag visste att det var bromsarna fram som var dåliga förresten. Är det de man känner? Ja, det är de man känner mycket i ratten. När du känner väldigt mycket vibrationer och skakningar i ratten. Ja. Då brukar det vara till, för det mesta till frambromsarna. Men visst används frambromsarna mest också på bilar? Ja. Mycket mer än bakbromsarna? Procentuellt så används frambromsarna 70% och bak cirka 30%. Okej. Okay. Det är lätt för de här stora racingförarna att tappa lite fotfästet också. Sväva iväg, glömma bort vad är en broms, vad är en bil, hur funkar det här, hur gör man det här? Så det är nyttigt för Samuel att komma ner igen, ta ner honom lite grann. Så får han jobba igenom bilen på det sättet och liksom komma ihåg hur det funkar och sådär. Så det är nog bra för honom. Slämt om maskin som man får. Nej, det var mysigt att få jobba fysiskt. Min gamla tennisarmbåge behöver ju få sig en kyss ibland. Växte ju upp i en överklassmiljö i England som du kanske märker på min kroppsdoft. Whisky och fuktig fårhund brukar beskrivas. Dålig! Jag föredrar ju trumbromsar, ja. Lite mer känsla i dem. Ja, smaksak. Mm. Och det rostar mer i dem och mer delar håller reda på. Ja, och bromsar sämre. Ja, exakt. Ja. Och blir varmt och jävligt. Ja. Det är därför jag gillar dem. Nej du,
Nu sketer det på tummen, som vi brukar säga i branschen. Ja. Ja, du tar hylsan! För där inne får jag inte några fingrar. Famous last words. Dricker ni mycket energidryck när det är 24 timmar? Ja. Monster, Red Bull. Red Bull. Red Bull. Och bensin. Bensin. 50-50 blandat. 50-50. Och så en cigg i mungipan hela tiden, för spänningens skull. Sådär, Erik. Nu är vi klara. Är det sant? Yes. Vill du trimma torkarmekanismen lite? Jag vet inte. Alltså, blir det regn, ja, då har vi problem med torkarna, som jag ser det. Ja. Men samtidigt, varje gram sån där smörj i pasta väger ju också. Det drar ju ner. Så vi kanske kan chansa. Kan smörja lite grann. Pyttelite. Pyttelite. Ta den lättaste fettet du har. Ja, det här känns ju riktigt bra. Sådär. Ja, man får lyfta bilen. Så är det ju. Den är ju så lättad, så det är inga problem heller. Kan du smörja torkararmarna här lite grann? Just det. Kanske vara lite snabbare. Det är ju en jädra massa leder här som ska. Ja. Här ska det. Nej, där behövs det. Jo. Okej. Jag tror att den här bilen nu, som den känns nu, pigg i motorn och med superbra bromsar och vindruttorkare som förmodligen funkar superbra. Det här är en bil man vill ut och köra. Det här är en bil man vill plåga skiten ur. Och det är mitt jobb. Känns det bättre? Det känns som att vi har gjort allt vi kan nu för att den här bilen ska vara redo för banan. Ja. Finns det tid för bankörning nu? Ja. Är det sant? Är det sant? Vi ska ut och köra. Yeah. Nu ska vi lasta bilen. Ja. Men ja. Vi ska bromsa ur systemet. Ja. Men det blir barnkörning! Det är det viktigaste. Jag bromsar ur systemet. Ja. Oh, hur ska jag komma in här då? Just det, knät först. Det här är sjukt. Jag visste att jag skulle vara snabb. Jag visste att det skulle gå bra att byta de här bromsarna, att jag vet vad jag håller på med. Jag hade ju ingen aning om liksom hur bråttom är. Och nu visar det sig att vi klarar i tid. Det kommer bli banracing. Det här är det bästa som hänt. Vi ska köra på bana. Jag ska köra på bana. Samuel kommer vara där. Det kommer vara fantastiskt. Om man inte håller på med sina pekpinnar bara. Nu pumpar jag. Pumpar bromsen. Och nu börjar det bygga upp tryck. Nu tar den längre och längre upp. Ja. Nu, det känns som vanligt. Perfekt. Om du släpper bromsen ska vi kolla om bilen rullar lätt. Ja. Ja. Och så bromsa. Och bromsa. Och nyper ju fast. Nu stannar den ju direkt, man trycker på bromsen. Ja. Det är perfekt, men då blir det barnkörning. Då kör jag vägen här till banan. Den ska lastas på en trailer. Det kommer ta svin lång tid. Mm. Okej, då gör vi så här. Nästa avsnitt, missa inte det, för då blir det banracing med den här rackaren. Spänning, äventyr, Samuel i tårar, jag i triumf och bromsar som tar svinsnabbt. Vi ses. Okej, vart är trailern då?